Hallå allihopa, Linda här och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Onsdag idag och onsdag betyder uppdateringar och idag har det kommit lite mer färger på friserhästar. Eller ursäkta, jorvikiska friserhästar eller vad de heter. Det är inte riktiga friserhästar eller vad man ska säga. Eller jo, det är riktiga men ja. Ja, ni fattar vad jag menar. Jag vet inte, jag hade inte tänkt att köpa en. Because I'm broke. Men jag tänkte att jag ska titta på en. För jag är lite sugen på att köpa en. Sen även tror jag att det har kommit lite mer nya trends. Som man bara kan köpa till friserhästen. Därav att jag sitter på en friserhäst. Och detta är ju numera vår klubbhäst. Så jag kände att why not go for the club outfit too. Plus att jag är lat, så jag orkade inte sitta och peta på en outfit. Det är mycket folk här, så vi ska se om vi kan se någonting. Here is the first one. Jag tror att den här... Ja, precis. Det här är en av de nya. Skimmel. Det är inte den jag ska köpa, men I think it's cute. Gillar detaljerna på ögonfransarna. Väldigt så här prinsesshäst det här. Ska se, den har vi redan funnits. Här är den jag satt på nu. Eller sitter på nu. Den här fanns ju i Julbyn innan. Men Julbyn är numera borta. Så den har nu flyttat hit. Sen ska vi se, då är det även den här sen. Svart med leopardmönstring eller vad man kallar det. Det här är ju en färg som finns till den frisiska sporthästen. Så jag vet inte om de har försökt få fram en frisisk sporthäst slash friserhäst. Men den är också väldigt fin. Men sist men inte minst den svarta med vita strumpor. Och jag tänkte köpa den här. Men den har vit bläs också. Jag såg inte den. Man ser inte riktigt den på grund av pannluggen, men ifall man flätar manen så lär man nog se den. Jag tänkte om jag parkerar min häst här och hoppar av, så kanske vi kan komma in lite närmare. Okej, man kan inte se strumporna riktigt. Åh, den har en vit fläck under magen också. Jag gillar de här kastanjerna också. Jag tror det heter kastanjer. Jag är inte så riktigt säker. Jag för mig att det heter kastanjer. Men jag tycker att det är en fin detalj att de har lagt till. Jag kan inte riktigt se strumporna på grund av halmen. Men åh. Det här är väl hästen jag tänkt att köpa. Men... den är ju väldigt lik den jag sitter på nu. Så jag vet inte. Jag är väldigt sugen på den bruna, men... jag vet inte. Jag vet i alla fall bara att jag vill ha en till. That's all I know. Sen tror jag att det har kommit lite nya trends. Jajamän. Ska vi se. Det här trendset köpte ju jag sist. Och nej, den köpte jag inte alls, för den finns ju här. Men jag köpte den här, fast i guld. Gulddetaljer. Och det här är nog mitt favorittrends av de här. Jag tycker det här är så jävla snyggt. Gillar verkligen detaljerna här på. Och jag gillar att de har släppt ett i silver också. Förra gången släppte de som sagt bara en svart med gulddetaljer. Jag är med för silver. Sen har de även släppt ett silver med brunt. Tycker väl att de kanske borde ha släppt ett brunt med guld. Och där fick jag nätverksfel, så blir det back. Så, vart var vi? Jo, jag måste göra så här också, för jag har ju där försvunnit köttgruppen. Så, trends. De har ju även släppt de här. Jag tyckte att de var ju fräcka, men när de... jag var jättehaj på de här när de släppte dem, det här teasen på Instagram. Men nu när de sitter här så är jag inte lika hyped.
Ja. De är ju väldigt lika, bara att guld detaljer på det gamla och ett helt svart horn, medan den nya är väl lite silverdetaljer och så är hornen vita. Brunt. Ja, samma där, bara att det är brunt rens. De är väl coola och så, men kanske inte riktigt någonting jag skulle köpa. Även fast jag sa att jag var jättehype på Instagram. Sen även har de släppt... Okej, ja, de är exakt likadana, bara att de är annan färg. Jag trodde att jag för mig att det var typ värsta märket härifrån. Lila gillar jag. Jag gillar lila på svarta hästar, så att jag kommer nog se mig själv köpa det här transit. Sen har hon släppt ett brunt med blåa detaljer. Och jag tycker lite synd att de inte har släppt samma med svart också. Och gulddetaljer och sånt där. Liksom kunna variera. Annars så var det inget nytt på det. Nej, nya hästar och nya trends till dem. Sen har det även kommit lite nya tävlingar. Men jag sitter på en färdiglevla häst, så jag ska byta häst först. För jag tänker inte då göra tävlingar på en färdiglevlad häst. Icke sa Nicke! Nu vet inte jag om de här tävlingarna är här för att stanna eller om de bara är här en viss tid. Jag hittade ingenting på hemsidan, så jag antar att det här är tävlingar för, eller som ska stanna. Först vill jag kolla här, för jag har glömt att hämta någonting här. Den här tröjan, eller kavajen, eller jackan har jag sett på Instagram. Den är så jävla fräck. Jag har sett så himla snygga outfits till den här, så att jag har inte varit inne på det så alls faktiskt. Jag fokuserar på plugg i stort sett. Nu ska vi se. Tävlingar. Det har faktiskt kommit hela tre nya tävlingar. Och som jag förstått det så är det väl lite hoppstuken hoppbana. Och som sagt, jag vet inte om de är här för att stanna. Men jag tror det. Jag är inte säker. Men det verkar vara en helt ny människa. Jag känner inte igen Stacy. Hon verkar ny. I don't know, vi får se. Nej, hon är ny. Jag känner inte igen henne. I så fall de uppdaterar henne med hjälm och blomma i håret. Men vi ska i alla fall prata med Stacy. Oh, hej! Är du vän till Bobcats? Jag skulle verkligen behöva lite hjälp. Jag heter Stacy och jag har precis flyttat till Måland. Eftersom jag var med i en ridklubb tillsammans med Lorettas kusin Eliza, så bad hon och Tad mig att gå med Bobcats. Jag är så glad över att ha en ny klubb att träna med. Men om jag ska vara ärlig så är träningen här lite bristfällig. Trängspåren är jättebra, men en riktigt bra klubb behöver disciplin. Vi behöver ett bra schema och rutiner för att förbereda både häst och ryttare inför alla typer av tävlingar som de kan stöta på. Loretta har bett mig att hålla lektioner i cavaletti och banhoppning här i parken. Vad sjutton är cavaletti? Men det lät kul. Det är så att man blir så bra man kan. Genom att peppa varandra. Med övningen kommer Bobcats att bli bättre än någonsin på tävlingarna. Och eftersom du har fått en Bobcat-jacka så innebär det att du är en av oss. Jag tränar dig gärna. Men först behöver jag koner så jag kan sätta upp banan. Har du sett några? Kom hit med alla du hittar så att vi kan komma igång med min första lektion. Koner, cones, kuner. Här har vi kuner. Jag plockade upp en kon. Jag fastnar, men jag plockar upp en andra kon. Jag fastnar. Här borta har vi ett mål. Så, behöver mer korn. Jag behöver mer korner. Här borta. Okej, det var easy enough. Nu ska vi se. Står gärna i henne, jajamän. Tack, nu har vi mer än tillräckligt med korner att arbeta med. Det här är en väldigt enkel övning, men jag vill bara se hur du hanterar den.
Jag har ju aldrig sett dig rida förut. Gör ett försök så ser vi om du är redo för mer avancerade övningar. Okej. Okay. Brings me back. Ja, nej, jag tror det var ny musik, men det är inte. Brings me back to the beginning. Na, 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 na. Mål! Bra jobbat! Jag behöver inte alls oroa mig. Du är jätteduktig. Du får gärna vara med på en ny lektion. Till att vi får XP-trär. Och Bobcats rykte. Yes! Vi målar bomarna rosa. Jag vill hjälpa dig över på en lite mer utmanande banhoppningsbana. Men vi har ett litet problem. När jag satt ut hindren till min nästa lektion fick jag slut på rosa bomar. Som tur är kunde Jenna i stallet låna ut det bomar jag behöver. Det enda problemet är att de är gröna. Tydligen sammans den här gröna nyansen av klubbens ärkerivaler, Bulldogs. Så vi kan inte ha det. Som Loretta säger, Bobcats bär rosa och använder rosa. Inte bara på onsdagar. Ja, jag antar att vi målar bomarna rosa då. Ta en pensel. Ju fortare vi blir klara, desto fortare kan vi börja lektionen. I like this. Väldigt kul att vi får arbeta lite för uppdragen istället för att bara, hej hopp, här är tre tävlingar jag har hittat på. Och gillar också att just det här detaljen att bomarna är rosa just för Bobcats. Bomarna ser väldigt realistiska ut, alltså väldigt detaljerade. I like it. Och sockerbitarna även. Varför är han? Har vi sett sådana här i spelet ännu? Sådana här sockerbitar? Jag kallar för sockerbitar för jag får mig att det var det jag fick lära mig på ridskolan. När jag red. I don't know. De verkar väldigt fina. Nu har bomarna Bobcats perfekta rosa nyans. Och nu är, när Loretta inte kan klaga kan jag sätta upp banan. Färgen har inte torkat så du måste hjälpa Ghost och Horse att hoppa över hindren om du inte vill tvätta bort färgpälsen. Trots att den matchar klubbens färg. Medelsvår hoppträning. Okej. Okay. Är du redo för din andra lektion? Den här banan är lite svårare än den förra men fortfarande väldigt grundläggande. Även erfarna ryttare måste såklart gå tillbaka till grunderna ibland. Visste du att de bästa ryttarna inom banhoppning sällan övar på hinder som är lika höga som på tävlingarna? Lägre hinder som cavaletti och kryss sliter mindre på hästarna och minskar risken för skador. På så sätt kan ni båda träna längre. Jaha, cavaletti är kanske en typ av hinder. Prova den här banan innan du klarar det. Där har vi Bianca. Hej Bianca! De här var ännu mer rosa och fina. Jag gillar det. Oh, nu ska vi svänga här igen. Vänster menar. Jag gillar detaljen att de har ställt massa koner så här. Alltså, de har använt sig av konerna vi letar av. Letar upp förut. Och igen. Åh, gud. Ja, ah, okej. Okay. Jag är inte fokuserad. Du var duktig under banhoppningen. Bra hållning. Ja. Jag tror att du snart är redo att testa dina färdigheter på en hoppbana på tävlingsnivå. Du har blivit väldigt duktig under våra lektioner så här långt. Om du och Ghost Horse är redo får ni gärna prova lite, eller prova något lite svårare. En riktig banhoppningsbana. En sådan som man kan hitta på en tävling. Är du redo? Då kör vi. Snygga hinder. Jag gillar verkligen det här Bobcats. Det här skriker verkligen Bobcats. I like this. Rejäla hinder och de är inte så här överdrivet höga som de flesta hinder har varit. Typ den i god. Och den var liksom
det var inga konstiga kurvor eller svängar, utan det kändes som en väldigt realistisk hoppbana. Du inte gör den som är jättekunnig på hoppbanor, men you get my point. Du och Ghost Horse klarade banan som riktiga proffs. Jämfört med vad man stöter på i tävlingsvärlden är den här banan fortfarande ganska enkel. Om du tar dina färdigheter till nästa nivå måste du åka någon annanstans på Jorvik. Jag har hört att ridhuset i närheten av Siviglebyn har en del riktiga utmanande banor. Såklart hoppas jag att du vill fortsätta träna med oss i Bobcats. Du har varit min favoritelev. Säg inte att jag har sagt det, men Loretta hade kunnat lära sig en hel del av dig och Ghost Horse. Ah, fancy! Gillar verkligen att de har lagt till lite mer banhoppning. Och en väldigt snygg sådan och realistisk. Det kändes som att hindren var inte för höga och detaljerna var jävligt snygga på hopphindren. Jag är ganska nöjd. Lite ledsen att man fick väldigt XP, men som sagt, alltså, det var ju 3 tävlingar på raken, så att det är väl rimligt. Det är inte rimligt att alla tävlingar ska ge 200 XP liksom. Ja, så det var väl allt för uppdateringen idag. Lite kul med nya tävlingar, fast de inte var jättesvåra och sånt där. Men det var kul också att de inte la till massa nya terrängtävlingar, utan det var liksom en hoppbana. Och en hoppbana som kändes väldigt välgjorda ut. Alltså, de var välgjorda. Också kul att de la det här detaljen, att den första hoppbanan, den är väldigt lätt. Det är bara en rund paddocken liksom, och sen blir det lite svårare och sen blir det svårare. Och det var inte överdrivet svårt. Alltså, jag tänker att det här är en tävling som introduceras ganska tidigt, alltså om man gör ett nytt konto. För det här, de här tävlingarna låser man upp när man har fått Bobcats klubbjacka av Loretta, tror jag det är man får. Och jag tror det har med att göra, man bygger rykte med Bobcats och sådär. Hjälper dem lite med uppdrag. Man får den relativt tidigt i alla fall. Och jag tror inte att du måste ha Star Rider. Nej, det måste du inte. Eller jo, här står det att de 2 första är tillgängliga för alla spelare. Men den sista tävlingen, alltså den jag gjorde nu, den svåra, den är endast tillgänglig för dig som är Star Rider. Så det var lite intressant att den bara låses upp när du blir Star Rider, och tänker jag, Star Riders, de är väl lite mer avancerade i SSO:s ögon, eller att de ska väl anses som det, att de har öppnat hela Jorvik. Jag gillar den detaljen. Så det var väl allt för idag. Nästa vecka så står det att lära dig historien bakom Jorvik Rangers. Och jag är taggad på den. Väldigt taggad. Ska bli intressant att få historien bakom dem liksom. Och kanske lite mer om Wildwoods och basen där borta. Det hade varit kul. Men jag, som sagt, det var allt för idag. Så glöm inte att tumma upp videon om du tyckte om den, och glöm heller inte att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Och glöm inte heller dingla din klocka för att få notifikationer på nya videos. Jag lägger upp ungefär 1-3 videos i veckan. Och ni får jättegärna kommentera vad ni tyckte om de här hopptävlingarna. Det är väldigt intressant att veta. Tyckte ni de var dåliga? Tyckte ni de var bra? Tyckte ni att något borde ändrats? Och vilken är er favoritfärg på friserhästarna? Det vill jag gärna veta. För nu verkar det som att de har släppt alla färger som finns. Så lämna gärna en kommentar på det, för I want to know om ni har sett till slutet, det vill säga. Ja, men vi ses i nästa video helt enkelt. Bye bye!